Yesterday I turned 23. The date didn't mean that much to me. Then I started adding figures up in my head. It seems the cost of dreaming's left me in the red. Because of alcohol, I've shared 16 beds. There's a 5-year reunion hanging over my head. At least 11,000 people think I'm something I'm not. The courage to let them down isn't something I've still got. I byn Ico de los Vinos på norra Teneriffa finns det mytomspunna, uråldriga drakblodsträdet. Det är inte riktigt någon som vet hur gammalt trädet är, men det sägs vara 1000-årigt. För länge sedan så landsteg en köpman från Medelhavet på Playa San Marcos, inte långt från Ico. Han letade efter ett elixir som ansågs ha magiska krafter. Det var saven från drakblodsträdet. På stranden fick han se några gånsflickor som badade och lekte i vågorna. Köpmannen binder fast flickorna vid träd. Släpp mig! Släpp av! Släpp av! Släpp av! Släpp av! Släpp av! Jag ska bli gånskräp! Jag kan få tag i dig. Ska du bli gånskräp? Elixir här på ön som ger dig magiska krafter, vet ni vad det är? Nej, jag har aldrig hört talas om det, men det finns någon... Någonstans på ön finns det en trädgård med massa frukter. Goda frukter, jättegoda. Om du släpper oss så kan vi visa vad det är. Okej, visst, jag ska börja bli lite rolig. Hallå, visar vi bort er nu då? Okej. Visa mig bort det här. Jag ska få dig till den godaste frukten i det här. Här får du det godaste äpplet, det gyllene äpplet. Där framme så bjöd köpmannen på ett äpple. När han som bäst mumsade i sig äpplet så såg guanchflickorna sin chans att fly.
Bleh!